Hejsan, mitt namn är Annika Martinka. Jag jobbar som förskollärare i Hökarängen. Jobbar på en avdelning med 3 till 5-åringar. Jag tänkte prata lite övergripande om våra projekt som vi haft de senaste 3 åren. Lite mer om arbetssätt och metoder som vi har lärt oss och som nu har blivit ett förhållningssätt. När vi gick med i IFOS så pratade vi mycket om hur väcker man intresse för hållbarhetsfrågor för barn. Och framförallt, hur gör man de här hållbarhetsfrågorna konkreta för barnen? Vi hamnade mycket i diskussion om vilka förmågor behöver barnen utveckla för att vi ska ha en hållbar framtid. Så mitt arbetslag så startade vi egentligen hela, när vi gick med IFAS, med att diskutera just de här förmågorna. Och i våra projekt så har vi försökt fokusera på agens och handlingskompetens. Att man ska få vara med och få vara med och påverka. Att man ska ha inflytande. Vi pratade mycket om reflektion, förmågan att reflektera, att kunna tänka kritiskt. Att man kan värdera och ta ställning till olika saker och ting. Vi pratade mycket om empati, att skapa förståelse hur vi kan leva för att göra världen bättre. Vi pratade också om att förmågan att kunna uttrycka tankar och att lyssna på varandra. Och framförallt fantasi, att man ska kunna föreställa sig något annat. Vi hade också en rubrik här i första enheten som heter Barns röster i ett hållbart Farsta. Och där kände vi att det var viktigt att vi faktiskt skulle lyfta fram barnens röster, att de skulle få nå ut till allmänheten. Vi upplevde som många andra säkert gör att vi gjorde ganska mycket kring hållbarhet. Att vi källsorterade. Barnen hade koll på att man inte skulle slösa papper och sånt där. Men mycket hade också blivit ett mantra utan någon större förståelse hos barnen, kände vi. Så det där tog vi fasta på, att det är viktigt att förstå hela ledet när man jobbar med barn, hur saker och ting hänger samman. Här är en liten överblickskarta hur våra projekt, vilken väg de har tagit under de här åren. Och när vi gick med IFO så startade vi med att göra en OMEP-skattning. Och var lite nyfikna på vad vi skattade oss lågt i. Och vi var inte jätteförvånade att vi hamnade lågt när det gällde den ekonomiska dimensionen. Om pengars värde och ekonomisk hushållning. Och vi såg det här som en utmaning, att det är det här vi ska hålla på med. Det här var också en tid i samhället där vi pratades väldigt, väldigt mycket om el och den höga elräkningarna. Så vi bestämde oss för att vi startar med ett projekt om el. Och ställa oss frågan, hur jobbar man med det i ett projekt och globala målet om hållbar energi? Och vi kände att för att barnen ska förstå varför vi ska ta vara på våra naturresurser så behöver de också förstå hur gör man el? Var kommer den ifrån och vad har den för påverkan? Hur är det vägen från naturresurser till lampan på förskolan? Så vi behövde skapa konkreta situationer. Så vi gick ut, vi letade efter plattor där man hade grävt i marken, för vi behövde se de här elledningarna där under. Vi låg under elkraftverket för att titta på elledningar. Vi byggde vindkraftverk för att undersöka det. Vi byggde vattenkraftverk. Vi valde också att ha med flera figurer. Ni ser en bild på den energieffektiviseringshjälten vi hade. Vi hade också hjältar för de andra elfigurerna också. Och de här var en stor hjälp, för de kom med frågor och förklaringar och uppdrag längs vägen. Och i alla våra projekt så har vi arbetat mycket med problemlösning och fantasi. Hur vi kan lösa saker. Och barnen har bland annat elen för att bygga robotar. Barnen har ju också, när man ger dem kunskaper och man ger dem handlingskompetens så besitter de ju fantastiska lösningar. Så det blev robotar som skulle hjälpa människor att spara på energi. Och det här ville de såklart sälja till allmänheten. Men vi kom i alla fall så långt som till biblioteket. Där kunde robotarna få delas med allmänheten och barnen kunde lära de vuxna hur man sparar på el. Från elen så kom vi som sagt in på ekonomi. Vi pratade mycket om hållbara val. Vi jobbade en del med budgettavlor. Tog lite inspiration från Lyxfällan. För att just konkretisera att barnen behövde förstå vad har vi pengar till och vad är det vi måste ha och vad är det vi kan vara utan. Barnen skapade en affär
Det var något som de ville ha. Och det ledde oss in på frågor om odling och mat och var maten kommer ifrån, ekologiska val. Återigen så ville vi skapa förståelse för hela ledet. Så när barnen, de ville gärna ha bananer i sin affär. Och det gav oss möjlighet att prata om allt från arbetsvillkor till klimat, mänskliga rättigheter. Så vi lekte. Och det har vi gjort i alla moment. Vi har lekt, lekt, lekt. Men vi lekte bananens väg. Från odling till skövling till tvättning till packning och containrar. Och det var båten och lastbilen till affären och sälja. Allt för att barnen skulle förstå hur mycket som krävs för att den här bananen ska kunna ätas när vi köper den i affären. Och det här ledde oss in på yrken och vad de har för funktion i samhället. Både den som kör ut bananen, den som jobbade i affären. Så det ledde vidare till att vi hade ett projekt om yrken. Och då hade vi en liten figur som hette Undra, som fick följa med alla vårdnadshavare till deras arbeten. Och barnen hade fått ställa frågor. Så föräldrarna fick då förklara. Väldigt intressant att höra hur någon förklarar för en treåring vad programmerare gör. Men det var väldigt, väldigt nyttigt och barnen, vi lärde oss otroligt mycket. Och just det här att förstå att yrken är beroende av varandra. Vi pratade mycket, jag tror att många känner igen sig, att många barn är jätteglada när sopbilen kommer till förskolan. Det var nämligen ett yrke som vi jobbade med. Och vi går ju alltid till skogen och vi lärde oss mycket om matsvinn och vad som händer med det. Men barnen var väldigt, väldigt bekymrade över nedskräpning. Varje dag när vi kom till skogen så fick vi inleda med att plocka upp skräp från andra. Och barnen var jätteupprörda över det här och kunde inte förstå varför vuxna skräpar ner. Och i alla moment som vi har jobbat med så ser man, avspeglas egentligen barnens syn på de vuxna. För oftast är det de vuxna som har skräpat ner, det är de vuxna som har gjort fel och barnen tycker att det här är helt galet. Och det här gick så långt till att de kände att vi behöver lära vuxna hur man gör. Så att de på eget bevåg startade en demonstration. De gjorde egna skyltar med budskap och det var ramsor. Skräpa inte ner, vi orkar inte mer och så vidare. Och så demonstrerade vi i enheten eller i Hökarängen. Vilket var väldigt uppskattat, allmänheten som kom fram och tackade. Men barnen nöjdes inte där, utan de ville veta varför är det så mycket skräp och vad gör staden åt det? Så att många hade varit med sina föräldrar och röstat. Och hade koll på liksom politiker och vilka som bestämmer. Så att de bestämde sig för att skicka ett brev till många politiker. Och vi fick faktiskt svar från förskoleborgarrådet som tackade barnen för deras engagemang och som också lovade att komma hit och hjälpa oss att plocka skräp någon dag. Vi har inte bjudit in henne än, men vi ska ta fasta på det. Men vare sig vi har jobbat med el eller skog eller nedskräpning eller yrken så har det här med fantasi och lek varit det absolut viktigaste. Hur kan vi leka de globala målen och även ta in barnkonventionen? Men leken har varit det absolut, absolut viktigaste. Och att vi har haft alla de här figurerna. Det har varit en magisk ring vi gick igenom när vi gick i skogen. Det har varit ett troll som heter Loke som kommer med hållbarhetsfrågor och uppdrag till barnen. Och det här har alltid satt en annan prägel och väckt intresse hos barnen och höjt stämningen i det vi har gjort. Vi har också jobbat mycket med den sociala tryggheten i gruppen. Att vi visar att vi är intresserade av vad barnen har att säga. Att vi lyssnar på dem och vi brukar ha reflektionssamlingar. Varje moment vi har gjort någonting, att man ska gå tillbaka och prata om vad har vi upplevt, vad har vi upptäckt. Att man går tillbaka till saker för att i nya frågor och nya intressen som barnen grottar i. Och framförallt har vi jobbat mycket med ett klimat där vi tycker det är viktigt att alla får tänka och tycka olika och att man vågar uttrycka sig. Och vi har ju försökt utmana barnen med följdfrågor, öppna frågor och också jobbat mycket med att man får resonera sig fram själv till varför svarar jag som jag gör, hur kommer jag fram till det svaret? Vi har försökt skapa samtal och lek där barnen får ta ställning till olika moraliska och etiska dilemman. De får tänka just kritiskt på olika sätt att handla och tänka. Och att hela tiden försöka iscensätta hållbarhetsdilemman. Så de globala målen har funnits med hela tiden och försökt omvandla dem till en lek helt enkelt.
Vi har också skapat en, vi hade en superstor skog som vi gjorde inomhus som har funnits där i flera år nu. Där har vi lekt allt från skogsskövling till vattenbrist till ekosystem. Vi har byggt uppfinningar, hur vi ska få rent vatten. Vi har lekt yrken, vi har varit energihjältar, vi har varit demonstranter, vi har varit massa saker. Vilka effekter har vi då sett i de här projekten? Vi upplever framförallt att barnen har fått både ökad självkänsla och självförtroende. Att det är fler som vågar prata, de ställer fler och andra frågor. De hakar i varandra och tänker vidare och börjar ifrågasätta saker i större utsträckning. Vi känner att alla har varit delaktiga, man vill prata, man vill bidra och att vi upplever att de känner sig lyssnade på. Och så hör vi också i barnens lekar och samtal att de har tagit till sig saker och att lekarna har fått nya innehåll. Det finns nya platser, nya problem med lekarna. Det är vattenförsörjning och sophantering och allt möjligt. Så vi känner att leken är något som har utvecklats. Det har också blivit de har utvecklats socialt. Att det har blivit en större trygghet i gruppen. Att man vågar prata och tänka fritt. Och framförallt så känner vi att barnen har fått en otroligt mer handlingskraft. De har ju tillsammans drivit intressen i frågor som har liksom nått ut till samhället. De vet att de kan göra sig hörda och påverka saker. Det handlar bara om att ge dem möjligheten. De vill ju som sagt lära vuxna saker. Och de har själva kommit med många idéer, det här med biblioteket och till politiker. Det har varit en kollektiv kraft. Framgångar har varit det här med lyhördhet, att verkligen ta sig tid och få fatt i barnens frågor, för det är liksom det som blir drivkraften i projekten. Att ha reflektion, att observera, att filma, lyssna. Lek och dramatisering har varit A och O. Vi känner att det är där barnen verkligen har befäst saker och ting. Även om vi använt oss av litteratur och faktafilm och sånt där också, så är det just i leken, när de får vara i det, som det har liksom befästs. Fantasi och magi återigen skapar glädje och spänning och också en motor i projekt. Och modig, att som pedagoger vara lite modig att ta sig an de här lite svårare frågor. Om det så är fattigdom eller vad det nu kan vara för globalt vad man jobbar med, men att ta sig an dem. Ett tillåtande klimat, absolut. Och framöver, att vara stolt, att man faktiskt får ta plats, att ge sig ut och lyfta barnens röster. En utmaning som alltid att inte ha för bråttom. Det har varit otroligt roligt, man har tvingats bromsa sig själv för att inte spinna iväg, utan att vara kvar i nuet. Och för att förstå hela ledet behöver man också ta sig tid att upprepa och jobba länge med samma sak. Det har också varit stunder där vi har fått lärt oss längs med vägen med barnen. Vi kunde inte allt om el från början. Även om förberedelser är viktigt så har vi mycket som vi har lärt oss längs med vägen, helt enkelt. Och sen det här med hjärtefrågor. Ibland så vill ju barn, vi har en plan, barnen har en annan. Ibland är det andra saker än vad vi har tänkt kanske som intresserar dem. Men viktigt att det kan vara en utmaning och ta sig tid för dem det här. Men vi vill skicka med att gör det. Det är värt det. Vi hade till exempel en bok under en lässtund mitt i ingenting som barnen, kan ni läsa den här, som handlade om en pojke som ville köpa en rosa tröja, men ville inte pappa. Och den här lilla lässtunden blev startskottet på ett gäng arga barn som tyckte att man ska få bestämma själv om man klädde på sig. Och det gick så långt så att vi kontaktade lokala tidningen som kom hit och barnen fick berätta hur arga de var. Det var inte alls planerat, men det blev ju fantastiskt. Nästa steg, vi har faktiskt precis ställt ut en utställning på biblioteket här. Vi hoppade på ett erbjudande om medborgarbudget där barnen får vara med och bestämma. Man får en summa. Stockholms stad där de får bestämma vad de ska göra med. Jättespännande att höra om deras samtal om jämlikhet, pengars värde, orättvisa. Så det har vi precis slutfört. Just nu håller vi på med tåg.
Vi ska resa ut i världen och jobba lite mer med mångfald och kultur. Och vi kommer fortsätta med lekresponsiv undervisning. Vi tycker att det har varit otroligt givande att jobba hela tiden med, som är som om i alla våra projekt. Medskick. Ja, förberedelse är viktigt. Även om man lär saker längs med vägen så behöver man tid att planera och man behöver vända och vrida på begrepp i sitt arbetslag och ha en samsyn. Och framförallt, vad är det vi ska ge barnen och varför? Att prata om de här förmågorna och hur gör vi det konkret för barnen? Att lyfta fram och lyfta upp och lyfta ut barnens tankar och åsikter till omvärlden kan jag verkligen rekommendera. Att vara en språngbräda, låt dem ta plats. Och låt dem lämna avtryck, alltså hjälp barnen med det. Och de här hjärtefrågorna, ta hand om dem. De är viktiga, de blir språngbrädor till så mycket mer. Så våga ta de här sidospåren och följ dem. Och framförallt, lek, lek, lek. Sätt er med de globala målen, barnkonventionen, och bryt ner dem. Och hur kan man göra det till en lek? Ja, det var allt för mig. Tack så mycket.